Hej, det här är inspelningen av demot till föreläsningen som jag inte hann med att visa det riktigt på. Så föreläsningen som handlar om Web Application Architectures, det är den som vi ska ta och titta lite närmare på demodelen i tanken. Och vi ska väl inte ta och gå igenom hela föreläsningen på nytt igen, men lite saker är det väl vi måste börja med i alla fall. Det som vi skulle ta och göra här, det var ju att bygga en liten applikation då med hjälp av Express. Alltså ramverket Express som vi använder för att skapa webbapplikationer i Node.js. Och tanken är att det är väl den här lilla applikationen vi ska ta och göra. Där vi har ett formulär, där kan man mata in ett namn. Och när man har matat in namnet och klickat på knappen Send så får man tillbaka en hälsning om vem det är som har skrivit in sitt namn. Och vilken dag som det här skedde på, det är det som hela den applikationen syftar till då. Men vi kan ju inte börja med det här riktigt, utan vi får ta det här steg för steg. För det är en hel del steg som vi ska ta och gå igenom. Och det vi ska ta och börja med här först och främst, det är att skapa en minimal Express-webbplats. Och efter när vi har gjort det färdigt, då ska vi börja titta lite närmare på egentligen hur vi organiserar vår kod i en Express-applikation. Eller rätt sagt, hur vi kan organisera den. Och i slutändan så kommer det utmynna i en katalogstruktur med filer som kommer att i princip se ut exakt så som ni gör här. Och vi kommer att prata om de olika beroenden som finns, alltså de olika paketen som vi ska ta och plocka in här i applikationen. Vi kommer att titta på att vi konfigurerar hur applikationen ska arbeta egentligen. Och någonting som heter routing får vi titta närmare på. Och någonting som heter controller och vyer. För att vi ska i slutänden då just konfigurera upp vyerna så att vi kan generera upp de vyerna vi behöver som vi skickar över till klienten. Men vi ska väl börja med den här minimala Express-applikationen. Och vad ska vi börja med då? Jo, en helt tom katalog egentligen. Och det som vi ska ta göra här nu då, det är att konfigurera upp den här från början till slut. Och det är rätt många steg som vi behöver ta och gå igenom. Och troligtvis kommer jag väl göra misstag under resans gång. Eller vi får väl hoppas att jag gör det. Så ska vi försöka reda ut dem också. Men vad är det för någonting jag behöver göra till att börja med här när jag sitter här med en tom katalog? Jag har inte klonat den här ifrån något repo eller någonting sånt där, så det jag kommer att göra bland annat, det är att initiera Git för den också så att vi kan se lite hur man kan hantera det här med commits och sånt där i Visual Studio. Men plockar väl fram kommandoprompten. Nu kör jag PowerShell och inte Git Bash eller någonting sånt här. Men kommandorna lär väl vara de snarlika för att inte säga exakt likadana. Men det här är en helt tom katalog och det som jag behöver göra här, det är att initiera npm. Så npm init, och för att slippa svara på massa frågor slänger jag på minus y här också, så automatiskt så kommer den att generera upp en package JSON till mig. Och den går jag väl in och byter ut lite saker i. Jag vill att det här ska minsann vara version 1. Welcoming Express Application. Och startfilen ska vara app.js. Vi ska ju ha lite skript, men vi ska inte ha några nyckelord. Vi ska alltid se till att ha ett startskript, ja, och i det här fallet så är det Node och app.js som vi ska ha för att vi ska dra igång just app.js. När vi har gjort det här så pass långt så
som har gjort det nu, då är det väl dags att kanske titta lite närmare på de olika verktygen som vi behöver här och som vi alltid kommer att ha egentligen. Och det har att göra lite med ESLint där, och vad är det för någonting vi ska göra då? Ja, vi ska ju använda oss av den här konfiguren ju. Ett eller nu ESLint config, och hur man installerar där, ja, det ser vi här i instruktionerna, nämligen med hjälp av npx install och så vidare. Så det där ska vi väl ta och lägga in också. Och nu är det viktigt då att också att vi har sparat package.json här, så att den inte är osparad, för annars så får vi lite bekymmer. Men den är ju sparad eftersom det står ett kryss där uppe, så vi tar väl lägger in de här sakerna. Så tar det några sekunder för den att hämta hem det här och lägga till det. Men det räcker ju inte bara med att installera de här delarna, utan det är någonting annat också som vi behöver. Nämligen lägga till den här lilla detaljen längst ner, eller ja, någonstans i alla fall, i vår package.json-fil. Och jag lägger den sist då, kommatecken. Och sen så lägger vi väl in det där. Och det som jag har fått här nu, det är då EU, mina dev dependencies, och sen så har jag min konfiguration här som talar om då på vilket sätt som min kod ska lintas. Så långt, bra. Och så sparar vi den där. Vi kommer ju att återvända till den här filen och jobba vidare med den. Men de delarna som finns här nu, det är de som vi behöver för att bara kunna köra igång applikationen lite snabbt. Vi spar lite det här med att lägga dit kommandon för lintningen och Nodemon, som vi också kommer till så småningom. Men vi ska ju ta och ha lite kod här nu då. Vi lägger dit en startpunkten, en ny fil här, app.js. Och överst ska vi ha use strict. Och sen så var det ju det här som vi hade ifrån vår minimala Express-sajt. Så där. Jag har kopierat det. Då spar vi det här, och det som händer här och sker nu då, det är att vi plockar in paketet Express. Vi ute med hjälp av Express så skapas vi en applikation. Vi definierar upp någonting som heter routes här. Och sen så kör vi igång applikationen och ligger och lyssnar på port 8000. Och i samband med att det här sker, att vi börjar lyssna, så kommer det att skrivas ut ett meddelande också. Det är det som händer och sker i den här applikationen. Men för att jag ska kunna göra det här Require Express så måste jag installera det. Eftersom det här Express är inte en del av Node, utan det kräver att jag lägger till det här. Så npm install eller i Express. Nu är det också viktigt då att innan jag gör sådana här saker och installerar paket, så är det jätteviktigt att man kollar också att package.json är sparad innan. För det som den gör här nu då, det är att den har lagt till dependencies. Och nu gillar jag inte att ha dependencies allra längst ner, så därför så tar jag och flyttar det här. Så att den ligger precis innan dev dependencies. Och så sparar vi de där ändringarna. Och vi ska väl se vad som händer och sker här nu då om vi drar igång den här. Och hur gör vi det då? Jo, med hjälp av såklart då npm start. Det kan man ju välja att göra på lite olika sätt det här. Man kan skriva det så här direkt i kommandoprompten. Eller om man har lite tillägg installerat så kan man dra igång sådana här skript direkt. Men nu väljer jag att skriva det här i
terminalfönstret. NPN start. Och då får vi ut det här meddelandet att servern minsann körs på localhost 8000. Kan man ju välja att hålla ner kontrolltangenten i alla fall om man kör Windows som jag gör. Och klicka på det så öppnas det här i en browser. Men jag har ju redan förberett det här lite grann. Ska vi bara se vad jag hittar det någonstans också. Och localhost 8000, där ser vi nu då att vi får ut någonting. Vad är det vi får ut? Jo, homepage som det står här. Och det är ju precis det som vi återfinner här. Och skulle det vara som så att vi lägger ut eller efterfrågar about då, så borde den alltså skriva ut about också. Så vi tittar väl på om det kan tänkas stämma då. About. Och mycket riktigt kommer det ut about. Vi tar och går tillbaka till roten på applikationen. Och det kommer ut homepage. Okej, det där vill jag inte ha, utan jag vill ha ut homepage 2 istället. Så ändrar jag på det här och så måste jag såklart spara det. Och sen så går vi tillbaka till applikationen och så laddar jag om sidan. Och för säkerhets skull så gör jag Shift F5 också för att ladda om den fullständigt. Men det står fortfarande homepage. Varför det? Jo, servern ligger och snurrar, men den har inte startat om. Och när gör man ändringar här i koden så måste vi alltid starta om servern då. Så okej, så jag får avbryta det här i mitt fall genom att trycka Ctrl-C. Och sen så får jag starta servern på nytt igen. Nu när jag tar och laddar om den här sidan så kommer det ut homepage 2. Och det här förfarandet att så fort som jag har ändringar så måste jag stoppa och starta om servern. Det är stökigt att hålla på med. Så av den anledningen så använder vi oss av ett paket som heter Nodeman. Och med hjälp av den då så kan vi ta och automatiskt konfigurera Visual Studio så att servern startar om när vi gör ändringar i vissa typer av filer. Så, vi ska stoppa den här servern. Nu ska vi göra lite tillägg. Vi ska ta och lägga till då Nodemon. NPN install Nodemon. Och det här är ju bara någonting som jag är intresserad av att ha i samband med att man tar och sitter och utvecklar. Så av den anledningen så har vi den här under dev dependencies. Så save dev då. Där är den installerad och den har väl hamnat här då under, ta bort det där, så ser vi där att vi har Nodemon. Och det som jag ska göra här då, det är att komplettera det här med ytterligare ett skript här nu då. Som jag väljer att kalla dev start. Och vad är det för någonting som vi ska ta och göra här nu då? Jo, jag ska starta den här inte med Node utan med Nodemon. Och sen så för att det här ska vara möjligt att debugga så är jag tvungen att skriva in inspect. Och sen så vilken fil är det vi ska ta och starta med? Jo, det är app.js. Sen kan jag också, precis som vi konfigurerar i lintningen här då, så kan jag konfigurera även Nodemon också då. Och det man vill göra här nu då, det är att man vill ta och lägga till de filändelserna som man vill att Nodemon ska ligga och bevaka. Så extension, eller ext för extension. Och sen så vill vi titta på JavaScript-filer. Så fort som vi ändrar på en JavaScript-fil så vill vi att webbservern ska starta om. Och för all del även JSON. Och någonting som heter HBS, det är vyfiler som tillhör då vymotorn.
handlebars. Och sen om vi ändrar i några HTML-filer vill vi också att den ska starta om, och likaså CSS för säkerhets skull här nu då. Så nu har vi väl konfigurerat upp Nodemon. Vi återvänder till app här och nu kan jag då ta och starta istället för att göra npm start, så gör vi npm run dev start. Nu blir det lite mer information här. Och den här kommer ju då alltså ligga och titta på de här filerna som har de här filändelserna. Så fort som jag gör ändringar så kommer nu då att webbservern att startas om. Och är det som så att den inte startar om man vill starta om den, då är det ju bara att läsa i den gula texten här då, där det står på den andra gula raden att start at any time, enter RS eller RS. Så visst, man kan tvinga fram en omstart genom att skriva RS enter. Men det är väl sällan som man behöver göra det egentligen. Nu har vi kört igång den här, nu kan vi egentligen glömma bort det här terminalfönstret, men jag kan ju vara i behov av andra terminalfönster, så i så fall så kan jag väl ta och lägga dit ett nytt. Men det kan vara vettigt alltså att hålla ett öga här på det här terminalfönstret. Vi kommer ju att titta lite närmare på vad det är som händer och sker här. Vi får ut lite loggmeddelande och sådana här saker med tiden, så det kan vara värt att ha det framme. Men vi får väl ta och verifiera att det här funkar så långt så som vi har gjort det i alla fall, va? Så om vi nu tar och tittar på vår applikation och jag tar och laddar om den här sidan, och då kommer det fortfarande upp homepage 2. Jag ändrar väl den där då och sätter dit en 3 istället. Och nu har vi ju inte sparat den här, men så fort som jag sparar den här nu så såg ni här i terminalfönstret att servern startar om, och laddar jag om sidan här nu så borde det vara som så att vi får dit en homepage 3, vilket vi fick också. Så där, nu har vi ju gjort en hel del konfigurering. Det är väl kanske dags att titta lite närmare på hur värver vi oss åt här nu då, om det är som så att jag vill göra saker och ting på Git här nu då. Det kan väl kanske vara lite nu intressant. Alltså jag tar bara Git init, eftersom jag inte har klonat den här från något repository. Så initierar vi på det här viset. Så. Och jag har ju node modusar och den vill jag inte tracka heller, så då måste jag se till att jag lägger dit en ignore-fil. Och jag har skrivit gitfignore, ja, jag har skrivit ett egen som genererar upp en ignore-fil åt mig. Så där. Gjorde jag saker och ting i rätt ordning nu, tror jag. Jag tar och stänger den här applikationen och så startar vi den på nytt igen här. Så där i alla fall. Då har vi då en VS Code och vi har Git Ignore Node Modules APIs och allting sånt här, och det står massa un här och betyder ju att de här filerna är untracked. Men då tar jag väl och gör en initial commit och så control enter. Så där ja. Så har jag gjort en commit här. Jag har ju bara gjort den enda, men här har vi nu startpunkten egentligen i den första committen då. Bra, vad ska vi göra här näst då? Ja, då får vi nästan ta och gå tillbaka här till vår lilla presentation här då.
För vi ska ju hamna här så småningom och då var det några steg på vägen eftersom vi ska jobba med någonting som heter routes, controllers och views. Vi får se vad som är står upp här, näst på tapeten egentligen. Och vi har ju redan faktiskt lagt till ett par av de här paketen. Vi har lagt till Express och vi har lagt till Node, men det behöver vi lägga till också. Det är själva vymotorn då, Express HBS, och vi behöver lägga dit någonting som heter Moment som man använder för att hantera datum så att man kan få ut en data från ett datum på ett enkelt sätt. Och sen så kommer vi att titta på någonting som heter Morgan som är en HTTP request logger. Men Express, HBS och Moment och Morgan, det är det som vi behöver lägga till då. Så npm i Express HBS. Och sen så Express HBSen där, var den färdig så ska jag väl ta och lägga till Moment. Och sen så var det då Morgan också. Det finns ju flera olika sådana här loggers att välja mellan. Den här är väldigt, väldigt enkel. Det som vi är intresserade av är att se lite noggrannare vad det är för några förfrågningar som kommer in. Vi kan ju faktiskt börja med att titta lite på Morgan här. Den brukas kallas logger av någon anledning. Det som jag kommer ta att göra här nu är att konfigurera upp någonting då som kallas då middlewares. Då använder jag ju mitt applikationsobjekt, en referens till den, och sen så ska jag använda mig av någonting som heter use. Och i det här fallet så är det då logger. Och det här är jag intresserad av att göra i ett sammanhang, nämligen när jag håller på att utveckla, så därför så anger jag strängen dev där. Så där, additional middlewares. Ska vi se här. Ska jag prova här och köra igång det här på nytt igen så ska vi se vad det är för några utskrifter som vi får. Men nu ska jag inte skriva npm run dev start här, utan jag tar och väljer att använda det här tillägget som jag har gjort här. Så därför kan jag här under npm scripts kicka igång det här. Här ligger den och bevakar här. Nu har den startat automatiskt ett nytt terminalfönster åt mig. Så vill jag byta till det förra så får jag helt enkelt gå tillbaka. Men nu är jag ju lite intresserad av att se vad det är för någonting som händer och sker här nu när vi har lagt till det här middlewaret. Och vi går väl till vår webbplats här och laddar om sidan och så ser ni vad som händer här längst ner. Under service running så står det get och sen är det roten som man efterfrågar och den statuskoden vi får tillbaka det är 200 eftersom det här gick ju bra och få tillbaka den, och det ska väl stämma det här såklart om jag nu väljer att inspektera saker och ting. Så vi vill ladda om den här. Större då. Så vi kan se vad det är för något som händer här egentligen. Då tar jag väl Shift F5 här och så tar vi och laddar om den här fullständigt och då får vi statusen 200.
Och det är precis just den som vi har fått på den senaste getten. Laddar jag om den här på nytt igen så är den här sidan cached. Så av den anledningen så får jag inte tillbaka skickas det inte ut en 300 eller en 200 statuskod utan 304 som innebär att den är cached där. Så är det. Så den här loggen, den är rätt så schysst att ha, för då kan vi se vad det är för någonting som efterfrågas. Är det som så, såklart, om jag efterfrågar nu about här nu då, så borde det också framgå. Och den var ju också cache den där sidan, så därför fick vi tillbaka en 304 där. Om jag skiftar efter den på det så får jag tillbaka en 200. Så, nu har vi koll på vilka requests det är som kommer in här. Och det är väl en bra start så långt i alla fall, va? För nu har vi satt upp en hel del verktyg här. Det som vi inte har satt upp här, det är ju själva lintningen i sig. Vi har bara lagt till förutsättningarna för det. I och med att vi har alla de här paketen som återfinns under Dev Dependencies. Men vad är det för någonting jag ska göra här då för att göra det här lite enklare för mig i Package JSON? Jo, jag måste ju ta och lägga dit mina lint-skript här. De ska jag inte skriva från scratch utan de tar jag bara helt enkelt och klistrar in. Men sådär. Då är vi rätt så färdiga, så långt i alla fall. Det kan vara rätt så bra att kontrollera så att det funkar det här med lintningen och så. Nu har jag ju konfigurerat den här. Så fort som jag sparar här nu så kommer det ta bort det här semikolonet. Eftersom jag kör här nu då, ESLint. Jag har lagt till det. Men npm run lint borde i det här fallet fungera bra och den borde inte eka ut någonting heller eftersom att du bryter mot något. Så, vad härnäst då att sätta tänderna i? Vi har ju fixat till alla våra dependencies och vi har fixat till alla våra skript. Vi har konfigurerat upp lintningen. Vi har konfigurerat upp vår Nodemon också. Så alltså nu har vi egentligen en startpunkt där vi kan börja utveckla vår applikation. Och vi har börjat att skriva lite saker som konfigurerar våra applikationer. Det är det som vi gör i app.js här. Men vi ska inte ta och skriva in allting här på en och samma gång. Utan den här får väl växa fram med tiden här. Men de viktigaste delarna finns ju med här i alla fall. Det är ju att vi har tillgång till Express. Vi har satt upp några routes. Och vi ligger och lyssnar. Och sen dessutom så har vi fixat till ett middleware också som har med logger och göra med, som gör att vi kan ha lite koll på de requesten som kommer in. Men den här finns det ju definitivt skäl till att återvända till. Vad är då det här näst vi ska titta på? Jo, det är det här begreppet med routing. För så som jag har gjort det nu så återfinns allting i app.js. Men man brukar aldrig göra på det viset. Utan det man gör helt enkelt att man bryter ut det här och lägger i en separat fil då. Och det är väl det vi ska ta och göra då. Så då ska jag ta och skapa en katalog för jag vill organisera den här så att alla routes hamnar i en och samma katalog. Vi ska bara ha en enda route i det här fallet. Så vi tar och skapar en ny fil inuti den här. Och eftersom det här är home, routes. Alltså applikationsroten brukar man ofta kalla home av någon anledning. Och det fortsätter vi med att göra också då. Så home routes.
är det frågan om här, förlåt mig, det ska inte vara det namnet på den, utan det ska vara Home Router. Så. Use strict i vanlig ordning. Och det som jag behöver här nu då, det är tillgång till Express. Och då måste jag göra require på Express. Och sen så behöver jag få tag i routern också. Och det blir Express Router. Sådär, och sen det som jag ska göra här därefter, det är att den här ska exporteras dessutom. Och sen är det då själva routern som jag ska ha. Och det jag tänkte vi skulle ta prova på, vi gör det här lite steg för steg, det är att vi tar och hämtar det som jag har redan här i app.js. Så vi tar och flyttar över de här och fixar till de här nu då. Så får vi ta och återvända sen till app.js här, när vi kommer så långt. Så, men vi tar dem därifrån. Men vi ska inte använda oss av app här när vi är inuti routern, utan vi ska ju router. Och sen så tar vi och har get där. Och sen så har vi homepage på det viset. Vi kan faktiskt ta skrivare på det här sättet. Och sen talar vi väl om att det här är just i vår home router som vi gör de här sakerna. Home router. Så vi har alltså tagit och skapat en router och en home router, och det den använder sig av, det är ett router-objekt. Och sen så lägger vi dit de URL:erna som vi intresserar av egentligen. Så får vi se då, hur ska jag då få in det här i min app.js, för fortsätter jag att köra den här nu då, så kommer den fortfarande såklart att eka ut homepage respektive about så fort som jag gör någonting. Vi får väl se då, ifall det stämmer det där, va? Då går vi till roten på applikationen. Och det kommer mycket riktigt ut homepage, eftersom den använder inte av, säga, av de här routsen som vi hade här i vår home router. Utan, nej, jag måste ju peka ut den där routern. Och visst, man kan stoppa in det här i en konstant, men jag väljer att göra require direkt. Och var någonstans ska vi hämta den ifrån? Jo, routes. Och där under home router. Så där. Och eftersom about redan finns där nu då, så behöver jag inte bry mig om att ha den kvar längre. Sen är det en viktig sak man får glömma att göra när man gör den här förändringen som jag har gjort här nu, är att man ändrar get här till use. Eftersom jag inte behöver ange get eller någonting sånt, eftersom det görs redan här i min home router. Så allting är sparat och allting har väl startat om. Så då går vi väl till vår applikation och laddar om sidan. Och nu står det homepage router. Det var andra ord, så har vi fått det verifierat minsann att våra routes här fungerar så långt. Man kan ju fundera lite på här nu då också. Vad händer om jag anger about? Ja, det funkar ju. Vad händer om jag anger något som inte finns? Då får jag tillbaka. Cannot get, finns inte. Och man dessutom, så, som ni kan se här nere, tack vare vår logger här, så skickar jag inte tillbaka en 200 såklart, utan en 404. Och det här är standardutseendet som vi har på det här ifrån ramverket. Och är man inte nöjd med det, så kan man ju såklart konfigurera om det där så att man får det resultatet man vill ha. En egen
sida ett eget meddelande. Vad gör man med det då? Jo, det gör man ju såklart i app.js. Och den här ska ligga sist då bland alla de routes som man konfigurerar. Och här så skriver jag då app.use. Och det jag vill fånga här nu då, det är ju alla URL som jag inte redan har fångat, utan nu vill jag fånga alla här. Det här är en middleware och då har jag alltid tillgång till request och responsobjekt. Och det är responsobjektet som jag är intresserad av här nu då. Eftersom det är responsobjektet som jag använder mig av här nu då för att... sätta vilken status det här ska vara. Eftersom jag tar hand om det här helt och hållet själv så sätter ju inte ramverket statusen till 404 längre, utan det måste jag göra själv. Och sen så skickar jag väl tillbaka då en sträng 404 not found. Så där, vi nöjer oss med den behandlingen så länge. Så ska vi väl se då hur den här beter sig, om det nu är som så att vi efterfrågar roten så fungerar det fortfarande, och about fungerar också fortfarande. Vi provar och skriva finns inte igen här nu då, och då får vi tillbaka just den här textsträngen som jag hade skrivit här, 404 not found. Vi ska titta lite närmare på det här sen, hur man bär sig åt när man skickar tillbaka en fil istället för en textsträng. Det är inte konstigt egentligen att man skriver dit send file och sen pekar ut en textfil, men det får vi lov att återkomma till. Men nu har vi alltså tagit hand om de routesen som vi vill ha. Och vi har fixat till 404, och i och med att vi har valt att skriva den på det här sättet med roten här och about, och sen så talar vi om här ute i app.js att det är roten som ska vara mappad mot home router, så kan jag ta och skriva här till exempel home, och så sparar vi det där. Effekten av det här är ju då att alla de routesen som vi har definierat i home router måste föregås av home här. Och effekten av det här framgår väl rätt så tydligt här nu, om jag efterfrågar roten här. Så hittar den inte längre något som är kopplat till roten. Och det är ju inte så lustigt eftersom vi har kopplat det här till home. Men däremot när vi lägger på slash home och även about ska väl fungera då, så kommer den åt de här resurserna. Så det är ett smart sätt att göra på om det nu är som så att man vill ändra och flytta en route till någonting annat. Men vi ska ha den direkt på roten, så vi behåller det där. Så, det var lite om routingen det då. Jag har valt här att lägga till någonting som heter controller. Om man tittar på hur man kan använda Express så är det rätt så vanligt att man i de här routesen här då skriver mycket kod. Allt ifrån liksom att hämta ut data från databas och bearbeta det och skicka vidare till vyer och sådana här saker. Men vi har valt att inte göra på det viset, utan vi bryter ut den här koden och lägger det i en separat fil helt enkelt. Och det enda som är routens uppgift här nu då, det är liksom att mappa egentligen verbet, HTTP-verbet med URL:en här, och sen så egentligen vilken funktion då som kommer att köras. Och det är väl det vi ska ta och titta lite närmare på nu då. För nu kommer vi då till kontroller. Och lägg märke till här nu då att vad namnet på den här som ni ser längst upp till vänster är nu då, som är Home Controller. Vi håller ju på att jobba med Home Routes. Så i Home Controllern, det är där vi kommer att skriva den koden som kommer att exekveras när en route får träff så att säga. Så
lägger till en ny katalog som får heta Controllers. Ah, Controllers var det ju. Och i den här Controllers så ska vi ta och lägga dit en fil då som då ska heta Home Controller. Use strict. Här kan man organisera koden på många, många olika sätt. Och det som jag kommer att göra här är att jag kommer att skapa ett tomt objekt och sen så lägger jag på metoder till det objektet för att senare exportera det. Då. Så då vill jag kalla den här Home Controller. Och den här ska vi ta och exportera ut också. Och vi ska ta och fylla den här med lite innehåll också. Och det jag ska göra här nu då är att jag ska ta och skriva en metod som är kopplad till när man efterfrågar roten. Och det normala eller vanligaste namnet man använder sig faktiskt av det här sammanhanget, det är just en funktion som då får heta index. Så home controller.index. Och det här är ju middleware. Och genom att vi har middleware så har vi alltid tillgång till ett request-objekt och ett response-objekt. Och det är response-objektet som vi är intresserade av här. Och vad är det för någonting vi kan ta och göra då? Jo, vi kan väl ta och göra det som vi gjorde, har gjort här sedan tidigare. Bara att vi gör det från kontrollen nu istället. Så istället för home router får det stå home controller. Så där spår vi den delen och sen är ju frågan om vad ska vi ta och skriva här då? Jo, här måste jag ju ta och skriva och peka ut den här kontrollmetoden. Men för att komma åt kontrollmetoden så måste jag först hämta min controller med hjälp av require. Och det är ju en katalog upp. Och sen så är det ju controllers och sen efter controller så är det ju home controller. Så där. Och sen är det ju controller och vilken metod i controller? Jo, den som heter index. Och den här about-delen, den stryker jag nu för den är jag inte intresserad av att ha längre. Så homepage home. Controller står det där. Vi ska väl se här då vad som händer nu om vi tar och laddar om vår sida och tar den från roten. Jo, då kommer det mycket riktigt upp homepage, home controller. Så nu har vi då verifierat att vi kommer till app.js där konfigureringen är gjord och det som är konfigurerat där. Det är att när roten efterfrågas på applikationen då ska koden exekveras som finns i home router. Och vad är det för någonting som den här definierar? Jo, att det är controller index, just den metoden som ska exekveras. Och vad är det för någonting som händer här? Jo, den skickar tillbaka strängen home controller. Eller homepage home controller. Så nu har vi verifierat att allting det här hänger ihop. Så har vi gjort en massa ändringar här. Det är hög tid att göra en ny commit. Och så adding home controller whatever så det är jätteviktigt här med namngivningen va?
Vi har en home router, och till home routern har vi någonting som heter en controller, och den ger vi då namnet home controller. Så vet vi direkt att de här två olika filerna hänger ihop. Nu har vi börjat titta lite på kontrollen i alla fall, va? Och det som står på tur härnäst är själva vyn här nu då. Nu kommer det att krävas en hel del konfigurerande och skrivande innan vi är framme vid vyn. För det som vi kommer att använda oss av här egentligen här nu då, det är själva kontrollen som ska ta och peka ut en vy. Så att vi kan åstadkomma den HTML som ska skickas över till klienten. Och då brukar man alltid göra som så att en HTML som är gemensam för alla vyer, det lägger man i en speciell fil. I det här fallet så ligger den i en katalog som heter Layouts, och den heter default.hbs. Default HPS och Index HPS, de två slås samman av vymotorn för att åstadkomma den HTML som skickas över till klienten. Men för att vi ska få de där grejerna att fungera egentligen här då, så måste vi ta och installera, eller det har vi redan gjort egentligen då, Express.hbs. Eller det står fel där, Express. Ja, just det, Express HPS ska det stå där. Ja. Så ska vi konfigurera den här, och då måste vi göra lite ytterligare tillägg i vår app.js. Så vi kan väl ta börja med att bygga upp katalogstrukturen, för det var views, vyer. Den här ska innehålla lite vyer, och den kommer att innehålla layouts, och den kommer att innehålla home också, en katalog som heter home. Och det där hänger ihop med att vi har home router och home controller, och självklart ska vyerna heta home också. Och i default här nu då, där ska vi ha en fil, eller layout ska vi ha en fil som heter default.hbs, där hbs står för handlebars. Och i vår controller här nu så har vi ju en action method som det här brukar benämnas, som heter index. Så i home-katalogen här ska vi ta och lägga dit en fil som heter index.hbs. Vi ska snart fylla dem här med innehåll. Så vi har en home controller, och i home controllern så kommer vi att välja ut en vy, och eftersom vi befinner oss i home controller och i action method index, så kommer vi i views ha en katalog som heter home, och i katalogen home så hittar vi en fil som heter index.hbs. Sköt den här namngivningen, så är det enkelt att förstå och orientera sig mellan alla filerna, som man enkelt kan se vilka filer det är som hänger ihop. Så nu har vi lagt upp katalogstrukturen och lagt till de filerna som vi kan tänkas behöva. Vi får ta och återvända till app.js för att konfigurera den här, för den här är ju långt ifrån färdig att använda egentligen då, när vi kommer till det här med vyer. Och ska jag inte ta och skriva den där historien, utan jag tar och kopierar det här och klistrar in det helt enkelt. Och då behöver den HBS här och path. Okej, const HBS är ju require express HBS. Och sen så dessutom så ska vi se till att ha const path som är inbyggt i Node, så då behöver jag inte installera något för att ha tillgång till den här. Eftersom med hjälp av path här så kommer jag åt en metod som heter join, och där kan jag då
lägga ihop en massa strängar för att få fram en sökväg till just min default vy här nu då, som kommer att innehålla HTML som kommer vara gemensam för alla vyer som mitt projekt använder sig av. Måste ta och registrera den här vymotorn också. Och sen så för att slippa skriva hela sökvägarna här nu då i vår home controller här så småningom när vi kommer så långt, så talar jag om att views, det är den katalogen som ligger direkt här. Att det är den katalogen som används och det är den som vi utgår ifrån när vi definierar vilka vyer som ska användas. Så där långt så har vi konfigurerat upp det som behövs. Då är det väl dags att titta kanske på innehållet här. Och likadant här så väljer jag då att kopiera för att ska slippa sig med att sitta och hacka massa HTML. Eller en massa, det blir inte så mycket, det är rätt så enkelt det här. Doctype HTML, sen en headtag och sen en bodytag och sen så har vi det här som är lite speciellt. Nu lägg märke till att det är tre stycken klammerparenteser och så står det body här. Och där det står body här nu, det är på den positionen där en vy här nu då skjuts in. Så där skriver klammerparentes, klammerparentes, body och sen så klammerparenteser tre stycken därefter. Det är på den positionen som innehållet i den här filen kommer att skjutas in så småningom. Vad är det för någonting vi har skrivit här nu? Home controller. Får vi fortsätta då i den här andan. Och index.obs. Vi lägger dit en p-tag. Och sen så har vi väl home index va? Spar vi den där. Och sen så har vi den där som vi behöver spara också. Och sen så kommer vi till vår home controller. Men nu ska vi inte ta och skicka tillbaka en textsträng. Utan nu ska vi ta och rendera en sida istället. Så på den anledningen så använder vi render istället för send. Och sen vad är det för någonting vi ska skicka tillbaka? Jo, det är utifrån views som vi nu satte ju upp här i app.js att det skulle vara just den där katalogen. Det är alltså förhållande till den katalogen som jag måste ange här nu då. Home och index. Jag behöver inte ange någon filändelse utan här kan jag ta och ange då home slash index. Och det den gör nu då är att den sammanför alla de här olika sakerna nu i samband med att sidan ska renderas. Så vi talar alltså här om vilken vy det är som vi vill ska användas. Och sen så använder den vyn då som finns, index.hbs. Och sen så använder den default.obs och så slår den samman den där och det är alltså vymotorn som gör allt det här. Det är ingenting vi behöver tänka på. Så får vi förhoppningsvis ut det som vi vill ha då till klienten. Servern snurrar på fortfarande trots alla ändringar som vi har gjort. Vi ska väl se här om det är som så att vi när vi tar laddar den här sidan om det kommer stå homepage, home controller, eller om den kommer krascha eller vad det är för någonting som händer här, det återstår väl att se. Wow, homepage och home index, vi får den här från en vy med andra ord. Så om vi går in och ändrar i den här och lägger dit något intelligent, hej, hopp, spår vi det där och sen så laddar vi om det här så ser vi att min sann. Det kommer ut det som vi skriver i vyn. Och det som enda som jag skriver här det är det här p-elementet. Men det är inte bara p-elementet som kommer ut här. Det kommer ut på rad 11. Och det är väl tur det då, för det är ju precis just där body står. I övrigt där så hittar vi ju exakt det som jag har skrivit in här i default.hbs. Så där hittar vi doctype, vi hittar HTML, vi hittar head och body och så vidare.
Och så är det ju uppbyggt. Nu behöver jag inte bry mig om det här egentligen. Är det som så att jag vill komplettera min head, okej, då får jag gå in i default.hbs och ändra på det. Och sen så kommer det att slå igenom på alla vyer som använder den här default.hbs. Så har vi egentligen gått igenom huvuddelarna, hur saker och ting fungerar här. Det finns en hel del såklart att nämna till. Jag menar hur, ja, jag vill ju att det här ska se ut på det här viset. Det ska ju inte komma ut den där, bara den där lilla textsträngen. Så vi får sätta igång lite med, ja, finliret då. Och det är likadant där. Där väljer jag väl bara att kopiera saker och ting. Det är inget konstigt att heta det här på något sätt. Det är bara vanlig standard HTML. Vi har ett formulär som vi kommer att posta till roten på applikationen. Så då kan vi väl se hur det där kan tänkas se ut då. Ladda om sidan. Jajamensan. Hi, I'm an Express application. What's your name? Och så kan vi väl ta och mata in namnet då. Vilket det nu kan tänkas vara Ellen. Och så klickar vi på send. Och så får vi tillbaka en 404. Varför det då? Jo, vi postade ju in en postare till roten. Men om vi nu tittar i vår, bland våra routes här, så är det enda som vi har här, det är get. Så på något sätt måste vi ta hand om det när man väljer att posta in någonting här. För det enda vi klarar av än så länge, det är ju get. Men nu vill vi posta in formuläret här. Och för att göra det enkelt för oss just i det här fallet, i det här lilla exemplet, så ändrar vi på verbet här från get till post. Sen så för att göra skillnad på de här metoderna här nu då, så för ett enkelhetens skull så bara lägger vi dit suffixet post här. Och nu när jag sparar den här så upptäcker då Express att det finns minsann ingen funktion här som heter post, och därför så kraschar hela applikationen. Men det är ingen större fara. Det enda som jag behöver göra här, det är i kontrollen att vi tar och lägger dit en index post. Och sparar vi det här nu då, så trillar vår server igång igen. Nu ska vi då se vad som händer. Om det nu är som så att vi tar och hämtar den här sidan på nytt igen. Vi skickar in någonting. Och det som händer är ju att, ja, applikationen kraschar inte längre. Nu kunde den ju få tag i den vyn som småningom skickades över hit. Via den här funktionen index post. Men det är ju inte det här vi vill ska hända här. Utan det som ska hända här egentligen då. Vad är det för någonting? Jo, jag måste ju ta hand om formulärdatat som vi tar och fyller i här. Så det här formulärdatat, det skickas ju över så småningom till klienten då. När jag klickar på send. Och det blir för svårt att se det där i det lilla fönstret. Men det som vi har här nu då, det är vi har en input vars namn är name. Så det är den på något sätt som jag måste komma åt. Och i Express så är det här enkelt att få tag i. Så i home-controllen här då, så ska vi inte rendera ut den här sidan riktigt än. Utan innan vi gör det så ska vi ta och skapa ett objekt då som innehåller det datat som vi ska skicka över till vyn, och då väljer jag kalla det här objektet viewData. Och vad är det för någonting det ska innehålla då? Jo, det ska innehålla en egenskap som heter namn. Och sen kan jag hårdkoda såklart till någonting. Mats säger vi väl då.
Och sen så ska jag väl ta och skicka över det här till vyn också. Och det gör jag via ett objekt nu då som jag stoppar in view data i. Och gör jag på det här viset nu då så kommer jag alltså i min vy här nu då att ha tillgång till det här vydatat som jag överför. Och vill jag visa det här då så kan jag använda mig av view data dot name. Så kommer det att läggas ut på den platsen. Men nu vill jag inte, vill jag ju bara göra det under förutsättning att det finns något vydata. Och det finns det ju inte när jag hämtar sidan första gången egentligen. För då är den ju en tom sida. Vi skickar inte över något data. Så för att inte det här ska se lustigt ut på något sätt så måste jag säkerställa att det verkligen finns något vydata. Nu kan man skriva lite enklare logik i sådana här vyer, men man skriver inte logiken direkt i någonting som är JavaScript, utan man är tvungen att ha lite speciell syntax här då när det gäller handlebars. Men det är snarlikt i alla fall JavaScript. Så dubbla klammerparenteser, för det här är någonting som vymotorn ska bry sig om. Och sen så är det hashtaggen, sen skriver man if och sen har vi då viewData här. Om viewData är någonting som kan betraktas som sant, det vill säga det är inte noll, det är inte undefined, det är inte null eller någonting sånt här. Då gör den det som står i if-satsen här. Så måste vi avsluta det här också och det gör man med slash if. Och det här kan vi väl ta och stoppa in i ett p-element för enkelhetens skull. Och sen har jag det på engelska här, så welcome. Välkommen, och så namnet. Så där. Det som jag har gjort här nu då, vad är det för någonting då? Ja, så fort som jag postar in hit nu då, så kommer det att skapas ett objekt som heter viewData. Det innehåller egenskapen name med värdet Mats, och det som sen när vi renderar kan vi skicka med som ett andra argument det här. Och i och med att vi sätter det här så inom klammerparentes och skapar ett nytt objekt som innehåller viewData, så när vi kommer till vår vy så är det viewData som innehåller namnet. Och det här är en rätt så viktig sak, det är bara för att vi ska hålla koll på vad det är som är vydata och vad det är som annan typ av data. För vi kan skicka data på flera olika sätt i vyer. Så det är en bra grej det här med att kalla det viewData. Men vi ska väl ta och prova det här då. Vi tar väl så här att vi tar det från början, enter your name, då får det vara Ellen då, och sen skickar vi det här så kommer det ut välkommen Mats. För ja, jag skrev ju Ellen, men det har ju hårdkodat Mats, men vi fick det i alla fall från kontrollen till vyn här, det är det som är det intressanta. Så då får vi se till att skriva lite kod då som gör att vi får tag i det som man skriver här då. Så när vi väl skriver in Ellen så ska det ju såklart stå welcome Ellen. Okej. Återvänder vi till kontrollen. Här ska det inte stå Mats hårdkodat, utan det är ju här är ju någonting då som ligger på request-objektet som vi ska använda oss av. Så det vi får in här är en request, och i request-objektet finns det en egenskap som heter body, och i body så finns då det som tillhör formuläret. Och i vårt fall så hette ju den där name, så av den anledningen så skriver du dit name här då. Och så ser vi till att spara det där. Ja, då tar vi väl och provköra här på nytt igen då. Och vi tar väl och laddar om sidan. Skriver dit Ellen då och sen så skickar vi det här. Och ojsan! Cannot read property name of undefined. Det verkar inte som att det fungerar med det här att det är från requesten att det överförs till body och name. Det är innebörden av det här felmeddelandet.
Alltså, cannot read property name of undefined. Med andra ord så är body undefined här. Ja, och det där har att göra med att jag glömde bort en liten detalj här när vi höll på att konfigurera saker och ting. Ja, .js vill ju att den där saken ska fungera med att formulärdata ska överföras till en egenskap som heter body då. Då är jag tvungen att lägga dit den här satsen. Så app use express URL encoding extended false. I och med att man gör det där så ska vi se om inte det här lilla problemet blir löst. Med att vi ska kunna komma åt formulärdatat via body och sen namnet då på de olika textfälten. Eller textfältet som det heter name i vårt fall i den här lilla applikationen. Så vi laddar sidan på nytt igen och sen så tar vi väl Ellen då och klickar på sen och voilà, nu kommer det fram Ellen. Hur är Johan så lär väl komma ut. Welcome Johan så, ja, fungerar. Så då vet vi lite om hur man, vad man är tvungen att göra för att få fram formulärdata i våra metoder som vi använder oss av för att hantera förfrågningar som kommer in. Men det är ju inte bara det här som vi ska ha in här, utan vi vill ju, om vi nu tittar, gå tillbaka till vår lilla förenklade mockup, så är det ju den här delen som ska komma ut också. Vi ska ha ut dagens namn dessutom. Och då kan man börja fundera lite på här nu då, dagens namn, okej, det är ju, hämtar man ju dagens datum och så gör man ju saker och ting då. Är det någonting jag skriver här direkt i vyn? Nej, det är det inte. Här ska vi hålla det så enkelt och rent som möjligt från logik. Utan vi ska försöka förbereda datat som vi ska skicka över så långt det bara är möjligt i våra kontrollmetoder här, våra action methods. Så... därför så är det ju här som jag väljer att skapa en egenskap, dayName. Och någon dag. Söndag. Nu är det inte söndag, men vi tar och kör på det i alla fall. Nu har jag skrivit söndag där och jag går till index här. Och vad är det ska stå där? Kommer jag inte ihåg det bara. On this wonderful. Två stycken curly brackets. And sen så är det väl view data. Och sen så är det day name. Spar vi det där. Och sen så skickar vi väl in, Ellen här igen då, så oj, welcome Ellen on this wonderful söndag. Men det ska väl inte stå söndag där, utan det ska stå någonting annat. Men vi vet att det fungerar så långt i alla fall. Tillbaka till home-controllen och det är här nu då som jag får lite glädje av moment som vi tog och installerade inledningsvis här. Så const moment lika med require moment så och sen så fixar jag väl dagens datum får man tag i genom att anropa moment och sen så kan jag ta och välja att formatera det här till en sträng och den här strängen vill jag att den ska innehålla dagens namn och därför så skriver man dit fyra stycken D. Det är bara att gå in och titta på moment så kan man då se på alla möjliga sätt som man kan formulera datum på. Oerhört kraftfullt är det där i alla fall. Spar vi det där och sen så ser vi väl till att provköra det va? Då tar vi väl Ellen igen här nu och så skickar vi den där och då kommer den ut och säga att det är welcome Ellen on this wonderful Friday. Ja, det är väl tur att det står Friday där, för det är fredag när jag spelar in det här. Så långt är väl applikationen nästan färdig. Det enda som man kan tycka är lite tråkigt, eller tråkigt, vi ska inte göra hur spännande som helst, men hur fixar jag till en CSS här? Om man går in och tittar här nu då på default.hbs så ska jag minsann använda mig av en CSS.
en som heter Styles.css. Var ska jag lägga in den någonstans egentligen? Ja, jag brukar göra som så att jag tar och lägger dit en katalog. Public brukar jag kalla den där. Och i public så ska vi ta och lägga dit en ny katalog som jag väljer att kalla CSS. Och sen så ska vi ha en fil här också i CSS som heter styles.css. Och styles.css, den är väl inte så där superspännande direkt. Utan det är väl bara principen som är den viktiga här. Den definierar bara marginalen, att det ska vara utan seriffer och lite bakgrundsfärg och färg på text och lite sådana här saker, men inget spännande överhuvudtaget. Och sen så kan vi väl gå tillbaka till här, så ska vi ladda om sidan här. Vi ska ta ladda om den, jag ska inte göra en dubbelpostning. Och det är fortfarande seriffer på texterna, alltså små streck här under längst ner, för att det ska vara enkelt att läsa i alla fall i böcker. Men det här är ju definitivt inte sans serif, så den hittar ju uppenbarligen inte den här CSS:en. Och om vi nu tittar här nere också, så försöker den hämta en CSS-fil från styles.css och få en 404 tillbaka. Den finns inte. Men den finns ju här, men vi måste på något sätt tala om var någonstans den ska hitta de här statiska filerna. Och det är en konfigurationsgrej som vi hittar i så mycket som app.js, så vi ska ta och lägga dit en liten middleware som talar om det där. Och då finns det något som heter static, och här kan vi då tala om alltså var någonstans den statiska filer ska finnas någonstans. Och det är den absoluta sökvägen där, och så använder jag path join här. Och så dir name, det är alltså den aktuella katalogen som den här modulen befinner sig i. Och sen är det var det underkatalogen till den som heter public. Så på det här viset då, så kan vi då peka ut där vi tar och sparar de där ändringarna. Och vi ska se om det nu inte är som så när vi laddar om den här sidan att det ser lite annorlunda ut. Den sköts in 20 pixlar och sen så är det utan seriffer texten numera. Och applikationen fungerar väl såklart fortfarande. För det enda som vi har ändrat på här nu då, det är ju själva CSS:en. Vi ska väl se här om vi gör som så att vi talar om det här fullständigt. Ja. Ibland kan man se, jag hade hoppats att vi skulle se det här, liksom att den letar efter fav-ikon här också. Och det kan vi också ta och lägga dit i public i roten, då kommer den per automatik då att hitta den filen. Förhoppningsvis i alla fall, vi ska se här. Det verkar inte som den efterfrågar den bara för det. Ajaja. Den ser ut som den ligger i rätt katalog tycker jag. Det vet jag inte varför det inte blir, men annars hade den dykt upp här uppe. Men. Vad mer att diskutera här runt omkring? Det finns ju en hel del mer att säga egentligen runt det här med hantering när fel och sådana här saker inträffar. Man kan specialskräddarsy felsidor och liknande, men det får ni ta och titta i exemplet som finns. Bifogat då med föreläsningen, för där finns de detaljerna också. Där kommer ni då hitta felsidor och sådana här saker. Det får vi lov att återkomma till. Jag vill avsluta i alla fall med att visa debuggen. Hur kan jag då debugga sådana här saker? Och vi kan väl sätta en brytpunkt här. Hur debuggar jag den här typen av applikationer? Det viktigaste är nu i alla fall att applikationen är igång och jag har startat den med devstart. Varför är det viktigt? Jo, eftersom devstart har med inspect här, och det är en förutsättning för att vi ska kunna ta och debugga den här. Och tittar man faktiskt här nere då, till vänster på
skripten så ser vi att det sitter en liten lus här framför. Det betyder att den här är en debug-skript av något slag. Så jag har ju startat den just med devstart, så därför så borde det kunna gå och debugga den här. Men applikationen redan är igång, processen är redan startad, så när man debuggar den här så sker det på lite annorlunda sätt då. Så vi har ju till tomt här nu då, och när jag ska ta debugga den här så run debug fm. Nej, det är inte det jag vill göra, utan det jag vill göra här är att skapa en launch json file. Så klickar vi på den där. Och vad är det för någonting jag ska debugga? Det är inte .NET Core, Chrome, Docker, nej, PowerShell, nej, utan det är Node.js. Så Node.js. Men det här är ju liksom standardkonfigurationen för att debugga Node.js-applikationer, och det ska jag ju inte göra egentligen på det sättet i alla fall. Utan jag tar och raderar det och sen så gör jag som så att jag tryckte, i mitt fall så tryckte jag på kontroll mellanslag, så fick jag fram den här menyn, och det jag vill göra det är ju jobba mot Node såklart, men jag vill ansluta till en process, så attach to process. Väljer den där, attach to process ID står det där, jag spar den där historien, och sen så ska vi se här nu då om jag väljer att göra start debugging. Vad som händer, oj, då dyker upp en lista med alla processer som jag kan ansluta till, och den som jag är intresserad av här, det är den som heter node och sen bindestreck bindestreck inspect och sen app.js. Det är precis det som står i Nodemon startskriptet för den, va? Så då väljer vi att ansluta till den där. Det var i home-controllern jag hade satt en brytpunkt. Och som ni ser här nu då, så om ni kommer ihåg hur det såg ut i när ni kör som vanligt så att säga, när ni inte väljer att ansluta, så kan ni inte stoppa här, utan det man gör är att man kopplar bort sig från den här processen som man debuggar. Så vi ska väl gå över till den här och jag tar väl och laddar om den här. Så, och enter your name, Ellen, och sen så klickar du på send. Och det som händer då är ju såklart när jag klickar på send att oj, vi kör ju den här index-post och nu har vi stoppat bearbetningen av vår request. Och vårt view data, vad innehåller den? Jo, den innehåller Friday och Ellen. Jag kan gå in och titta på själva request-objektet med allt vad den innehåller. I form av olika typer av information. Det är en hel del information som kommer med en request. Vi har även vårt response-objekt som innehåller lite data. Men okej, svårare än så här är det inte att sätta igång och debugga. Så kör vi den där färdigt. Så där, och det vi får tillbaka är ju fortfarande Ellen. Welcome Ellen on this wonderful Friday. Sen kan jag ju avbryta debuggingen här genom att göra disconnect, men vi har ju inte stoppat för det. Stoppat vår applikation, utan den snurrar ju på fortfarande. Det enda vi gör i samband med när vi vill debugga är att vi ansluter till den här processen. Hanteringen av fel och sådana här saker. Hur ska man göra det om ett fel inträffar? Det är också en viktig del av det här. Traditionellt sett, om vi ska bara ta och skapa ett fel här. Hur gör vi det då? Jo, då gör vi throw. Error. Ett fejkat fel. Nu blir det en massa röda streck under här eftersom throw kommer ju avbryta exekveringen av den här funktionen, och vi lämnar den omedelbart, så därför så är det unreachable code, det som följer på rad 13 till och med 18. Det är därför det blir röda streck under det. Sådär. Ska vi se vad som händer nu då när vi kör saker åt kring. Error. Ett fejkat fel, och då får vi ut någon allmän generell felsida. Så klart så kan man ju konfigurera den här så att man får ut andra felsidor. Men då får jag också hänvisa till färdiga exemplet som finns i anslutning till föreläsningen på hur ni ska fixa det här. Men här ser ni i alla fall att det kastas ett undantag.
Vad händer då om det nu är som så att vi har kod i vår funktion här som är asynkron då? Så okej, då måste jag ju såklart slänga på asynka, för annars kan jag inte inuti här använda await. Så då har vi gjort den lilla förändringen och sen så laddar vi väl, kör vi väl om det här på nytt igen. Skriver in någonting och sen så väntar vi. Och vi väntar. Och så väntar vi lite till. Ja, det här är inte rätt sätt att hantera det här på när vi håller på i Express egentligen. Så hur ska vi då göra det här då? Jo, så fort som vi har någonting som är asynkront, där vi har en async action method, då måste vi se till så att vi använder ett try catch. Ett try catch block, va? Hur ska jag då hantera det här felet vidare då? Jo, det finns ju en tredje parameter, next här, som är alltså den nästföljande funktionen. Och den kan vi ta och utnyttja här, och vi måste göra det när vi har en asynkron metod på det här viset. Då får jag anropa den nästföljande metoden i kedjan som Express exekverar, kedjan med funktioner. Och det jag skickar med här, det är väl error då, rakt upp och ner. Så try catch, använder jag async så måste jag fånga felet och så måste jag skicka vidare i kedjan med funktionsanrop med hjälp av next, för annars så får vi inget omedelbart svar på att det har skett ett fel i vår applikation. Och nu när vi, när jag klickar på sen så får jag fram det här fejkade felet omedelbart. Så fort som vi har sync här så är det jätteviktigt att vi har den tredje parametern next och att i catch-satsen anropar next och skickar med felobjektet. Sen ska vi såklart, nu har jag inte gjort det här, fy skäms, man ska ju omedelbart dokumentera saker och ting, och det där kan väl också vara någonting som kan vara värt att nämna. Så samtliga parametrar måste ju dokumenteras, och det här är ju någonting som är inbyggt i Express, så därför är det okej att räcka med att vi bara definierar det som objekt och sen så skriver något Express request object eller response object. Ska vi bara få tag i ett annat projekt här. Så ska vi se om jag inte har även vad som kan vara lämpligt att ange. Function är det next, Eva. Det är nästa funktion. Express next middleware function. Det här kan vara ett schysst sätt att göra det här på. Vi ska väl se här om att det ska ta linta det här också. Ska vi se vad den kommer att säga egentligen. Oh, den hittar inga fel.
Det borde den ha gjort. Men det ska jag inte gräva mig ner i varför ni inte gjorde det. Förhoppningsvis har ni fått en liten introduktion här nu i alla fall till demot som är till den här föreläsningen. Som tar upp den här lilla exemplet.